Jaha, Linus Fröberg, kort kommentar om matchen. Vi kommer ut starkt tycker jag och får 3-0 ganska snabbt och det är väl den perioden jag tycker som vi gör bra egentligen, och sen så tycker jag vi släpper in dem i matchen och men Ida och Freda kvar oss tycker jag, vi hittade sätt att vinna och få 3 poäng med oss. Dina nya kedjeformationer, hur känns det att spela med tupparna? Det känns bra, vi har ju mycket i oss allihopa tycker jag och vi hittar varandra bra och det, sen så är det klart att det kanske inte är den mest defensiva linjen, men vi får hålla pucken ner så mycket som möjligt och gå därifrån och försöka hjälpa laget offensivt. Just. Lite pappa i den linjen. Hur känns det då? Nej, men det var kul. Ja. Ung pappa är det. Alltså. Ja, nej, det är skönt att vara det också. Ja. Andreas, nya coachen. Honom har haft lite känningar förut i Färjestad, förstår jag. Berätta lite om det. Ja, nej, det är väl inte... Det är väl som det här. Han är en fantastisk tränare med speciellt forwards då, och har hjälpt mig väldigt mycket med olika skillsgrejer och alltså, tips och, som han har använt när han spelar. Och han är en hård tränare som han har stor respekt för och han pushar på oss väldigt bra. Ja, nu är det bara 14 mål kvar att göra den här säsongen, har jag förstått. Enligt Hallman. Podden där, var det inte det? Jo, hur många skulle jag göra? Ja, hur många skulle du göra? 15 sa jag. Ja. Ja. Och du gjorde ett idag, va? Ja. Det är inte 14 mål kvar då. Det kan inte vara. Du skulle göra 15? Ja. Hur många har gjort då? Du har gjort ett bara, eller? Nej. I år i alla fall. Ja, i år har jag gjort. I år, ja. Det var väl 15. Ja. Jag tänkte över hela säsongen. Över hela säsongen, ja. Okej. Okay, 14 mål, men då får jag sätta upp ett nytt mål då. Okej. Okay. Ja, vi fattar som att du skulle göra 15. Ja. Nej, men det är bra höga krav, så jag får väl... Kanske inte 15, men 10 då. 10, okej. Okay. Ja, då går det där då. Ja, men kanon, då ska vi se fram emot att pizza lite till då. Mm. Den första kommer på lördag då, utav de här 10 mot Oskarshamn. Det får det göra. Ja. Gärna fler än ett. Det låter bra det. Ja. Då syns vi där. Så önskar vi lycka till. Tack.